Vi står vid Ting 1 och Håkan på Öviks brunnsborrning. Berätta vad som händer. Ja, vi håller på att borra ett energihål och kylhål åt Nybörs fastighetstinget här då, som ska leverera värme och vatten till hela, värme och kyla till hela fastigheten. Det är x antal hål ni borrar. Hur många då? Det är 22 borrhål på 250 meter vardera. För den som inte riktigt förstår omfattningen av det, hur långt projekt är det här för er? Det är ett jobb på cirka 2 månader. Det tar väl ungefär 12-15 timmar att borra ett hål då. Är det här det största projekt ni har gett er i kast med? Ja, lokalt sett så är det det största projektet som vi har haft runt omkring här i Öviks kommun, ja. Är det extra kul för ett företag som ni att få att jobba med ett sånt här stort lokalt projekt? Det är alltid kul att göra stora projekt lokalt sett och visa att man kan det också, så att inte folk utifrån ska komma och göra dem, att vi lokalt använder de förmågor vi har här i stan. Det är ju inget litet projekt det här, och det är väl ett drygt år innan hyresgästerna flyttar in. Blir man lite skrajsen när man tänker att oj, klarar vi av det här, eller innan man ger sig kast med det? Ja, borrningen var ju det första som skulle göras för att visa att man kan komma ner och att hålen blir gjorda, så att de vet att de kan installera värmepumpar här. För att kommer man inte ner på alla hål så måste man ju välja någon annan uppvärmningskälla. Men nu är vi snart i hand med det här, så att det kommer ju att bli värmepumpar i fastigheten för värme och kyla. Och hittills håller ni tidsplanen. Ni har inte stött på någon patrull så långt? Nej, inga problem, utan vi rullar på i den takt som vi har tänkt, så att det löper som det ska. Tack så mycket, fortsatt lycka till. Tack så mycket.